course, it's not laminated. You have to change the windows if you like. Här är ett sovrum. Två sovrum som ligger liksom lite bort. It's bigger than the other one. Sen är det en hall. Här är toalett. Här är toalett. Här är ett kök som är väldigt vackert. Du kan ta ner den här väggen, säger hon. Så har du det stora rummet här. Som är rätt ljust. Balkong. Här kan man väl göra någon sorts balkong och ta bort de där. Och nu är det någon som borrar, men annars är det rätt lugnt. Titta ut här, så är det huset på Basel där borta. Där. Okej. Den andra byggnaden är förhållandevis nära, men inte... Det är ändå lite luft här och grönt. Det är inte jättevackert. Den behövs renoveras. Frågan är hur mycket. Annars är det väl ganska bra planlösning. Du har en hiss. Okej, och här är det köket. Toa. Så 2 sovrum. Okej. Just. Det här är trappor. Då har du 2 trappor. Det ska ni klara av, och sen är här en hiss.